Hej och välkomna till Slime Rancher! Och det här är tredje gången för mig idag! För att vi ska fortsätta på vår serie. Jag har inte fått så mycket val. Ingen har sagt till mig så här, vi hade det eller det eller det. Jag tror att jag ska köpa det. Man behöver det faktiskt. Så sånt där. Kristaller i munnen. Jag är ju gått ut på en liten anledning varför. Jag var på ett uppdrag och jag har ett uppdrag att bli tjej och jag ska få med grönare och jag har skaffat mig en bara få skriva ner vad vi behöver.
sono försökt dra mig sådär. Nej, de är inte helt osynliga, det kan man säga. Slime and shaboom. Jag vet inte vad slime är. Jag vet inte vad anime är.
huvudet. Vi kan då ta från början. Från början när det var jag älskar att prata med sig. ska vara en kontinuerlig
kommer till en gul slime som kan åka igenom väggar. Jag sa det. Genom väggar. Nu var om jag minns vart jag kan ha varit. Som ni vet att vi är slut på alla material. Vi ska gå och hämta lite slime nästa morgon. De hittar eld, kvantum, där, den hittar de inte rätt. Där är eld, och där är kvantum. Här vi slutar. Hej då och vi ses nästa gång!